Varmt välkommen till Uptalk. Jag heter Anneli Björkman och tillsammans med mina kollegor Maja Garde Lindholm och Lovisa Svensson möter jag forskare från Uppsala universitet och pratar om aktuell grund- och tillämpad forskning. Under våren sänder vi 2 samtal i månaden på tisdagar klockan 12.00. Uptalk är skapat för att ge våra alumner och alla som är intresserade en möjlighet att ta del av det spännande arbete som bedrivs vid vårt universitet. Vi sänder live från inspelningsstudion Blåsenhus vid Uppsala universitet. Du som är med oss live här idag har möjlighet att ställa dina frågor till vår gäst direkt i chatten. Och jag håller ett öga på min telefon för dina frågor. Så ställ dem till mig så kommer jag att inkludera dem i samtalet. Jag vill också nämna att detta samtal spelas in och kan ses i efterhand via Uppsala universitets YouTube-kanal och på Uptalks webbsida. Idag är vår gäst Mikael Widersten ifrån Institutionen för kemi BMC. Han är professor i biokemi och har speciellt intresserat sig för enzymer. Enzymer består av proteiner och uppvisar mängder av olika egenskaper och funktioner. Och de skyndar på kemiska reaktioner i allt från matsmältning till produktion av exempelvis livsmedel, läkemedel eller biobränslen. Men hur har dessa kemiska mekanismer kunnat utvecklas och varför? Om det och mycket annat ska vi prata i Uptalk idag. Varmt välkommen, Mikael. Tackar. Ja, innan vi går in på ditt arbete här vid Uppsala universitet så vore det intressant att höra lite grann om din bakgrund. Hur kommer det sig att du en gång i tiden blev intresserad av kemi? Och var det någonting som fångade ditt intresse under uppväxten? Och vad var det sen som ledde dig in på det område som du idag forskar inom? Ja, den korta versionen är väl att det inte alls var planerat så. Men ena ledde till det andra och det här är nu 40 år sedan ungefär. Och jag hade en pappa som var naturvetare så det var det sista jag skulle bli, hade jag bestämt mig för. Men efter olika steg så hamnade jag på kemistlinjen i Stockholms universitet i alla fall. Och ju mer jag läste där efter några veckor tyckte jag det här verkar ju faktiskt intressant. Så jag fortsatte. Och det här var en tid också när som var extremt dynamisk inom det här vetenskapsområdet. Gränslandet mellan genetik och biokemi och kemi. Så att det hände väldigt, väldigt mycket. Man började kunna klona gener, man började kunna uttrycka proteiner, rekombinant och kunde göra helt nya saker. Teknikutvecklingen var explosiv. Och det här var någonting som, ja, som jag fastnade för. Och jag har varit kvar i princip i samma bransch med olika variationer hela min karriär kan man i princip. Ja, vi måste till att börja med reda ut det här med enzymer. Kan du berätta vad enzymer egentligen är och vilken funktion de har och varför behövs enzymer? Ja, enzymer är speciella men samtidigt inte alls speciella. Det är proteiner helt enkelt, sånt som vi får i oss när vi äter dagligen. Men det som är speciellt med just proteiner är att de kan anta så ofantligt många olika former genom att de är uppbyggda av olika byggstenar som kan kombineras nästan i det oändliga. Och proteiner har ju funktioner i alla celler, allt från att bygga upp celler till att katalysera alla kemiska reaktioner som liksom definierar vad liv är. Och där skiljer sig enzymer från andra proteiner just att de har den. Man har fått den egenskapen att de kan göra att kemiska reaktioner går snabbare. Så pass snabbt att det som behövs för till exempel att en cell ska kunna fortleva eller dela sig eller fortplanta sig eller ta hand om ämnesomsättning och så vidare. Och det är inget, det kan vi ta för givet, vi som sitter här, men om man tänker på de betingelserna som finns i en cell idag så är det väldigt milda betingelser. Vi har relativt jämn temperatur och den är inte speciellt hög. Hög temperatur är annars någonting som man vanligtvis använder sig av om man vill göra nya molekyler. Men vi är fast vid det, den temperatur som vi har, runt 37 grader i våra kroppar, eller kallare eller lite varmare. Och vi har ett atmosfärstryck, vilket också är väldigt milt inom kemin. Och vi har vatten som lösningsmedel, vilket inte heller är någonting som är normalt sett används industriellt. Så att enzymerna har
De har en svår uppgift att lösa, men de löser det på ett sätt som är så effektivt. Så ingenting som vi som människor har försökt att konstruera ens kommer i närheten när det gäller effektivitet. Så det där, den kopplingen har intresserat mig i alla år. Jag förstår fortfarande inte riktigt. Det skrapar på ytan för att förstå hur det fungerar i djupet. Men ja. Ja, jag förstår. Eftersom enzymer ju är inblandade i så många processer i våra kroppar, så är det ju väldigt mycket man måste kunna hålla reda på då. De kan både snabba på och bromsa då omvandlingen av molekyler. Och då förstås även orsaka olika sjukdomstillstånd. Skulle du kunna ge några exempel på sådana där enzymer är inblandade? Och hur ja. Skulle den här... Ja, alltså det är... Nu ska jag inte säga de flesta, men enzymer är nästan alltid inblandade någonstans när det, om det blir ett patologiskt tillstånd. Så ett konkret exempel är ju virus, många virussjukdomar. Och ett som, där man faktiskt lyckats direkt genom att slå ut ett visst enzyms funktion med mediciner har lyckats revolutionera den sjukdomen, och det är HIV. Där man vet att viruset är beroende av ett visst protein, ett enzym som behövs för virusets mognad. Och lyckas man inaktivera det här enzymet, så, vilket sker idag med bromsmediciner, så kan inte viruset överleva. Utan det blir i princip en kronisk latent sjukdom som inte blossar upp. Det finns ju flera cancerformer också naturligtvis som också är beroende av enzymer. Och en stort batteri av anticancerläkemedel riktar sig mot just de här enzymerna, de kallas för kinaser, som är med och i signalvägarna i celler som är inblandade i cancerbildande och sådana saker. Och det finns många exempel, beroende nästan var man än tittar på en sjukdom så finns det något enzym med något på något hörn. Mm. Du har ju nämnt tidigare här att kunskap om enzymers strukturer är ofantligt viktigt, för det är det som kommer att bidra till vår förmåga att bota sjukdomar. Och då nämnde du inför vårt samtal bland annat hur viktigt det är att ta hänsyn till att molekyler kan vara asymmetriska i samband med att läkemedel ska tas fram. Och varför är det viktigt? Jo, därför att nästan alla molekyler som bygger upp celler eller organismer, inklusive oss själva idag, är inte symmetriska. Vi är asymmetriska. Om vi håller fram våra händer så är de spegelbilder av varann. Och det här gäller även de molekyler som bygger upp oss, bland annat proteiner. Så att proteiner i sig, inklusive enzymer, är per definition inte symmetriska molekyler. Och då dessa molekyler också ofta är målen för de läkemedel som vi ger till en patient, så har molekyler som också är asymmetriska, alltså inte ser exakt likadana ut, de är oftast de som har bäst träffsäkerhet, det vill säga ger mindre biverkningar, ger störst effekt, så man kan kanske ha en lägre dos och så vidare. Och det är helt enkelt därför att handsken passar bäst på den handen där den är avsedd för, inte på den andra. Det är precis samma princip. Alltså då gäller det att hitta molekyler som interagerar med det här målet, men sen ska man ju då designa och komplettera dem för att de ska kunna bli de här läkemedlen som fungerar. Är det så? Absolut. Mm. Och sen har vi då, i din grupp vet att har ni ett flertal forskningsprojekt, och då märks det att det finns andra sorter som ni använder då, enzymer, för att titta på hur man kan framställa nya kemikalier, bland annat för att framställa bränsle för fordon. Hur går det till alltså när din forskargrupp utvecklar sådana här enzymer i labbet? Det skulle vara spännande att följa. Ja, dels, framförallt så tittar vi just på att kunna göra sådana här symmetriska molekyler som man kan senare kanske använda för läkemedelsutveckling. Och i och med att enzymerna själva är asymmetriska är de också väldigt bra på att göra den typen av, konstruera den typen av kemi. Så att det är en fördel, och det är väl en av deras största fördelar. När det gäller biobränsle och andra saker, då är det ofta att man vill kunna producera, den typen av molekyler ska helst vara väldigt billiga. Man ska kunna producera väldigt mycket, väldigt snabbt och väldigt billigt, därför att det här är en konsumentprodukt i slutändan kanske. Och då är enzymer bra så tillvida att man kan ju till exempel stoppa in motsvarande arvsmassa som kodar för ett visst protein, i det här fallet ett enzym då, i en mikrob, ofta en gästcell.
Och sen växer man helt enkelt gästcellen och ber den via de här nya proteinerna som den producerar kunna göra till exempel butanol eller etanol eller vad det nu kan vara som kan användas för något annat. Så just på det viset är det ofta storskalig jäsningsprocesser som man använder sig av. I vår grupp så är det framförallt vi försöker producera molekyler som är svåra att göra med traditionella tekniker. Och då blir det å andra sidan exklusivare molekyler naturligtvis. I slutändan. Men mycket handlar ju om ren grundforskning att förstå hur går det här till. Om man då ser på att man vill ta fram så kallade miljövänliga enzymer. Går det alltså att göra dem miljövänliga för bränsleframställning? Är det en... Ja, absolut. Därför att i princip, alltså, enzymer är ju proteiner. Det är bionedbrytbara saker som nästan aldrig innehåller någon typ av giftighet. Det vill säga att handhavande är mycket bättre. Det är mycket enklare, det är mildare. Man kan få fram system som inte utnyttjar eller som inte bidrar till koldioxidstressen. Därför att de här mikroberna som producerar de här enzymerna, ofta kan man ge dem väldigt billiga startmaterial. Det kan finnas exempel på där man använt avfall till exempel för att skapa viktiga saker i andra ändan. Det finns också många försök, inte minst här på vårt universitet, där man försöker använda sig av cyanobakterier, alltså bakterier som kan använda solljus och få energi den vägen för att kunna göra bland annat biobränsle. Så det här är ett stort område som ännu inte riktigt har tagit den fart som man skulle kanske hade hoppats på det här laget. Men det är en svår konkurrent. Så länge oljan är billig så blir det så här. Aha. För det är det som är frågan då. Vad är det som skulle kunna krävas då? Vad krävs för att ta era resultat till industrin för storskalig tillverkning? Det finns i vissa fall så finns det redan. För vissa specialkemikalier så finns det redan storskalighet. Där man har utvecklade såna här storskaliga projekt där man jäser fram saker i jäst oftast. Men som sagt, olja är billigt. Det är ett jättebra råmaterial för nästan allt vi har omkring oss, bland annat plast och annat. Så att det är svår vad heter det? Tävlingen är inte lätt att vinna där än. Men med tanke då på den här enorma bredden av funktioner som enzymer ligger bakom, så uppstår ju frågan om hur dessa fantastiska kemiska mekanismer en gång har kunnat utvecklas och varför. Och det är väl det du försöker undersöka då, om evolutionen av enzymer. Och vad har du fått fram för svar om det hittills i din forskning? Ja, alltså evolutionen i sig är ju väldigt intressant, nästan filosofiskt intressant, därför att vi lever ju, det vi studerar idag, om vi tittar ut i naturen och tittar på vad som finns omkring oss, så är ju det ändå, om vi tar det på molekylär nivå eller enzymnivå eller vad man vill, så är ju det någonting som vi lever i ett tvärsnitt av tiden. Och det som vi ser omkring oss idag finns kanske inte, ser inte likadant ut om 2 miljoner år. Vad vi studerar idag är att vi tittar på hur saker är besläktade. Vi jämför människa med en växt, med en bakterie och ser hur, vad förenar oss, vad skiljer oss åt, kan vi förstå från vilket håll vi har utvecklats ur varandra eller åt olika håll. Och det där är mycket baserat på att jämföra helt enkelt proteinstrukturer och gener. Problemet med det, som jag ser det, är att vi har ett system som hela tiden har utvecklats utifrån de livsbetingelser som vi omger oss med. Och så evolutionen är, om man så vill, styrd av biologin. Det är ju inte oförväntat, annars så skulle vi inte sitta här någon av oss. Men om man vill förstå hur evolutionen fungerar på ett molekylärt plan, bara renodla kopplingen mellan till exempel ett enzymstruktur och dess funktion, då är det inte säkert att det är det bästa stället att leta på, därför att biologin styr funktionen. Och när funktionen är tillräckligt bra, good enough, då avstannar evolutionen och utvecklingen. Det finns ingen drivkraft att optimera förbi det. I labbet däremot så kan vi med de tekniker vi har tillgängliga ändra vad vi vill i motsvarande arvsmassa. Hur vi vill
i princip. Och vi kan producera proteiner på labbet som då har definierade förändringar i sin struktur, och vi kan leta efter definierade förändringar i funktionerna. Så vill vi försöka renodla kopplingen, och det behöver inte finnas ett biologiskt kontext. Så att vi är lite friare på det viset. Om det, ja. Så det, ja, det är mycket så vi jobbar. Jag blir lite nyfiken på de här instrumenten ni använder då för att göra det. Skulle du kunna nämna någonting om vad det är ni använder för att se detta? Ja, alltså utmaningarna som man har. Det här är jätteenkelt på pappret och i princip i praktiken också. Men utmaningarna som vi har att jobba med är att vi väldigt snabbt hamnar på väldigt, väldigt stora tal. Och det innebär att ett protein, normalstort protein, ta något av de som vi håller på att jobba med, det kanske innehåller 250, en lång sammansättning av 250 byggstenar. Och det är 20 olika byggstenar som då är kopplade på olika sätt i en lång rad. Och den här långa raden väckar sedan ihop sig i en rymdstruktur som beror på ordningen av hur de här byggstenarna är sammankopplade. Okej, säg att man behöver byta ut några stycken av de här byggstenarna till en annan byggsten och se vad det får för effekt. Redan om man bara byter ut 5 stycken av 200, vilket är en ganska liten del, så innebär det att man har 20 uppe till 5 olika möjligheter. Så väldigt snabbt genererar man väldigt, väldigt stora nummer. Så vår utmaning är egentligen, hur kan vi för det första veta vad vi ska förändra och till vad, och för det andra, hur ska vi någonsin hitta det vi har förändrat som fungerar? Och där jobbar vi med lite olika metoder. Dels så begränsar vi oss kanske i hur många förändringar vi gör så vi faktiskt fysiskt kan kolla på dem allihop. Eller så håller vi också på att utveckla en ny metodik där vi kan titta på upp till, ja, bortemot 1 miljard varianter av ett enzym. Och ur den stora blandningen hitta någonting som fungerar eller gör det som vi förväntar oss. Så det är mycket metodutveckling, men det är också förstå hur proteinerna fungerar från början för att kunna vara lite smartare inom citationstecken när man gör de här studierna. Sen är det också en rad olika metoder för att analysera. Har det gått som vi ville? Förstår vi något av det vi har fått fram? Så det är mycket analys och modellering också som hänger ihop med det här. Då förstår jag att det är ju även de här egenskaperna hos enzymerna som gör dem till effektiva kemiska katalysatorer. Och då har ni studerat en rad olika enzymvarianter, har jag förstått, med specialanpassade egenskaper genom en process som kallas riktad evolution. Kan du berätta hur denna process går till? Ja, det är just så att vi försöker då lite naivt kanske efterapa Darwins principer, fast gör det i ett labb på labbskala. Evolutionen är ju väldigt långsam. Vi är ju resultat av miljarder år av evolution. Och det har vi inte tid att vänta så länge. Så vi måste på något vis kunna trycka ihop den här tidsaxeln och göra det väldigt effektivt. Men vad det handlar om att vi har ju då verktygen då, som sagt, för att kunna införa förändringar i arvsmassan. Och om vi ändrar i arvsmassan för ett enzym så ändras också motsvarande proteins sin struktur. Och det är metodologiskt enkelt. Det var sånt som man började bli bra på över 40 år sedan när jag började på kemistlinjen, kan man säga. Och idag är det här standardmetodik för alla inom biokemifältet, skulle jag säga. Eller molekylärbiologin. Så det är nästan det enklaste. Sen kopplar man då den här, om man så vill, genetiska instabiliteten som Darwin pratar om. Kopplar man den till någon typ av krav, någon typ av selektionstryck. Och survival of the fittest, där är ju kravet ganska tydligt att den som inte har rätt egenskaper överlever inte. Och det är lite den typen av krav vi försöker ställa också. Men naturligtvis på ett helt annat sätt. Här kan det gälla att vi kräver att ett enzym, en viss variant, kan utföra kanske en kemisk reaktion som inte har kunnat förut. Och då mäter vi, försöker vi hitta det proteinet på olika sätt. Ja, så att vi kopplar istället selektionstrycket eller kraven till den funktion direkt som vi är ute efter. Det är väldigt spännande. Man bör ju
ställa sig själv en massa frågor. En undran är ju då om enzymer som har framställts på konstgjord väg helt går att styra och kontrolleras. Finns det någon risk att de, så som de här biologiska enzymerna, kan mutera? Det här är ju en gammal fråga. Och det är det här som också ligger bakom den broms som finns bakom det som kallas för GMO. Genmodifierade organismer, där man skulle i princip kunna kanske öka jordbruksproduktionen ganska radikalt. Men det är en annan fråga. Hur som helst, ett protein i sig kan aldrig muteras. Det har inte den, det finns inte med i biologin eller dess funktion. I och med att ett proteinstruktur alltid beskrivs, koden eller mallen om man så vill, den ligger ju i motsvarande arvsmassa i generna. Så det är ju där man gör själva förändringarna i praktiken, och sen låter man det genetiska systemet i en värdcell producera proteinet åt den utifrån den mallen som man har ändrat i. Så det är klart att... Det är just det här som bromsar utvecklingen vad gäller genmodifierade organismer. Det är ju det att du kan ju aldrig, eller aldrig ska jag inte säga, men vi kan ju inte vara 110% säker på att du inte får en genöverföring mellan organismer om du släpper ut den i det fria, så att säga. Det finns ju alltid virus och andra parasiter som har en tendens att plocka upp gener som de sen kan föra vidare. Så att, ja. På proteinnivå, nej. På gennivå kan man inte säga aldrig, men i princip går det ju att hålla kontroll. Ingenting som löper amok utan vidare. Nej. Och just våra proteiner, de kommer ingenstans. Så de håller vi kort här på labbet. Nej, men det är underbart. Du nämnde tidigare för mig att ni har tittat på enzymer som ursprungligen kommer från potatis. Mm-hmm. Och då finns det en del spännande och kanske okända fakta, i alla fall var det för mig, om potatisens gener. Skulle du kunna berätta någonting om vad ni har tittat på? Ja, vi tittade ursprungligen på ett enzym som vi hittade i potatis. Eller jag fick motsvarande gen från en kollega i Tyskland, men som hade isolerat genen. Och varför vi valde just potatis det är två skäl. Ett är praktiskt, därför att det var ett protein som vi väldigt lätt kunde producera mycket av i vår favoritvärdcell som är Escherichia coli. Men för det andra så liknar potatisenzymet också det vi själva har i vår lever. Så att det är väldigt strukturellt likt och funktionellt. Sen är det ju så också att det är intressant med växter generellt sett jämfört med oss själva. Att växter har de har livsbetingelser som vi är lite svårt att sätta oss in i. De kan till exempel inte springa iväg, vare sig om det blir dåligt väder eller blir för varmt eller för kallt, eller om de utsätts för olika hot i form av parasiter eller vad det nu kan vara. Så att de har livsbetingelser som gör att det ställs andra krav på växter än vad det gör på oss, som kan flytta på oss eller ändra vår omgivning på ett annat sätt. Och det här gör också att motsvarande proteiner ibland har lite oväntade egenskaper. Faktiskt. Så att just det här potatisproteinet som vi har tittat mycket på, det har många egenskaper som är fördelaktiga om man till exempel skulle vilja använda det bioteknologiskt. Stabilitetsmässigt, det är termostabilt, vilket man inte förväntar sig kanske här i Sverige, men det är termostabilt upp till 60 grader trots att... Och det klarar nästan vad som helst faktiskt, vilket är ganska fantastiskt. Det är egenskaper som man ofta bara hittar i exotiska miljöer som heta källor och såna här saker. Och jag tror det säger oss någonting om skillnaden mellan oss, förutsättningarna för växter jämfört med djur, men också likheterna i funktioner som är så slående. Och du hade också en student som gjorde en intressant upptäckt om just potatisenzymet. Vad handlade det projektet om? Ja, vi har jobbat... Det här var ett av de första enzymer jag började jobba med när jag blev... Ja, det är länge sedan nu, det är nästan 30 år sedan. Och, vi har vänt ut och in på det här proteinet flera gånger om, så vi kan väldigt mycket om det. Och vad vi har gjort är att vi har jämfört just det här enzymet. Det är en medlem i en jättestor familj av enzymer som använder vatten på olika sätt i sin reaktion. Och vi hittade ett enzym som finns, som inte alls är besläktat, en besläktad organism, för en jordbakterie.
som man hittade i Holland på en nedlagd industriområde där man hade tillverkat kemikalier tidigare. Och där hittar man bakterier som kunde överleva på organiska lösningsmedel som normalt sett är väldigt effektiva för att desinficera saker. Och det visar sig att ett av de enzymerna som den här bakterien hade utvecklat kan bryta ner en organisk förening som heter dikloretan, som är ett människotillverkad molekyl som inte har funnits mer än cirka 100 år på jorden. Och redan fanns det organismer som kunde bryta ner den här, till och med använda den som mat, vilket är ganska remarkabelt. När vi jämförde strukturen på det här enzymet med vårt eget potatisenzym som har en helt annan roll, det bidrar till att bilda löven på potatis och så här, så var de väldigt lika på många sätt. Så och det här ställer ju då, det öppnar ju nya frågor om evolution och sådana saker. Vad kommer så? Vad är liksom hönan och ägget? Var börjar saker? Hur förändras funktioner? Hur sprids nya funktioner eller utvecklas de? Så vi hade ett projekt som pågår fortfarande. Vi ställer oss frågan, kan vi lära det potatisenzymet att också bryta ner klor- eller bromföreningar? Därför att de är så pass lika om man tittar på dem utifrån. Så det har vi gjort, håller vi på med nu. Och svaret som långt vi vet just nu är väl att förmodligen så kan vi det. Så att det krävs ganska lite. Det är väl den största lärdomen vi har gjort så här långt, att det krävs ibland ganska lite förändringar för att man ska helt ändra egenskaperna. Och det är väl det som har... Ja, vi får se var det landar, men det är ganska spännande saker som pågår. Det är det ju verkligen. Det låter ju hoppfullt också. Att det kan vända från någonting problematiskt till att det går att bryta ner. Absolut. Och det där börjar bli en stor grej. Att man kan kunna sprida ut snälla bakterier på kontaminerade ställen som inte går att rensa på annat sätt. Så det förekommer. Det finns bakterier som kan bryta ner radioaktivt material till och med. Så det är ett stort område. Jag ska också höra mig för lite grann om den här nya satsningen som du nu är koordinator för. Vid Tekniska naturvetenskapliga fakulteten så finns det ett så kallat styrkområde som benämns molekylära livsvetenskaper och hälsoteknologi. Och vad handlar denna satsning om och vad är din roll inom den? Ja, alltså satsningen bygger på ett politiskt beslut för några år sedan som sedan inte blev av. Men man ville att universitet skulle identifiera olika styrkområden inom sin verksamhet. Och på tecknat så identifierade vi 7 områden och det här är ett av dem. Det är ett väldigt brett område för det bygger både på grundforskning men också tillämpad forskning. Så min roll som jag ser den och så långt det har varit är att samla folk som är intresserade inom det här breda området och se till att folk har en chans att träffas, därför att det är folk från olika bakgrund, olika undervisningsbakgrund, olika kulturer ska jag vilja påstå vetenskapligt. Så att och när man kommer samman, man sitter också i olika hus ofta, så när man kommer samman så kan det skapas nya idéer kan komma fram. Och vi har också haft en utlysning där vi har gett bidrag till ett par projekt som är klart går över gränserna inom fakulteten. För olika deltagare med olika bakgrund bidrar. Så långt är min roll har varit att se till att folk har möjlighet att komma tillsammans och träffas. Och kanske katalysera att man formulerar gemensamma frågeställningar som man kan arbeta på. Jag förstår att det finns ju otroligt mycket vi skulle kunna prata om, du och jag, men tyvärr börjar tiden rinna ut. Det är ju så här när det är som roligast. Men jag tackar dig så jättemycket, Mikael, för ett väldigt spännande samtal. Ja, tack själv.